Du går sakta. Ja, jag brukar gå långsamt. Vad är... Varför det? Det har alltid passat mig ganska bra. Jag brukar till och med ljuga till mina kompisar när jag var yngre om att jag hade ont i foten så att alltså, de kunde gå i mitt tempo. Så det... För du är du lite sån Amaniana-person? Jag vet inte. Det har alltid liksom... Mitt tempo har alltid varit ganska långsamt. Sådär. Jag tycker det... Då hinner jag med. För det står i ganska stor kontrast till de bilderna vi såg där just nu. Jag gillar kontraster. Ja, det är väldigt tydligt. För Robocop går ju på något sätt, ja, ibland lite sakta men väldigt mekanisk. Ja, jo, det är sant. Den här drakten. Hvordan var det att leva inne i den drakten? Det var ett helvete. Det var ett helvete att sätta på den där dräkten. Första gången jag satte på den, vi var ute i Pasadena heter det, utanför Los Angeles. Och det var en varm sommardag och det tog 1 timme och 45 minuter att sätta på den. Och den liksom satt åt fel på alla ställen och det gjorde ont. Det gjorde riktigt ont att ha på den. Och så som jag tänkte för mig själv att jag ska ha på den här 14 timmar om dagen. 6 dagar i veckan i 5 månader. Det kommer vara ett helvete. Men, och väldigt, väldigt varmt. Väldigt varmt. Det svettade som en gris i den. Men du, har du när man, för du ser ju då väldigt, väldigt stark ut och du är extremt fit och så. Ja, och nu också, men absolut. Men jag menar, med den drakten så blir det ju helt umänskligt. Må du vara väldigt stark? Har du måste träna mycket för en sån roll? Ja, det är klart. Man fick ju träna. Vem är det som tränar upp då? Vem är det som liksom tar tag i det? Han heter Uncle Scotty. Och man bråkar inte med Uncle Scotty. Nej, han säger, nu ska vi träna, då ska vi träna. Jag tror inte att det var sant första gången jag träffade honom. Det var också utanför Los Angeles i öknen. The Eagles Den hette det. Deras tränings... eller den skjutbanan. Och så vi sitter där och väntar, jag och min stuntkille som båda ska bli tränade. Och så kommer han i en kamouflagefärgad Hummer. Och kör in. Och så han har såna här Oakley-glasögon och en sån här Palestina-sjal, militärkläder. Och så kommer han in och ser en sån här parkbänk som bara var utplacerad där. Och så han bara, come on, sit down, motherfuckers. Okej. Och så han bara, I trained 150,000 guys and not one of them has been injured. You understand that? I said, yeah, I understand that. So you're going to call me Uncle Scotty from now on. You understand that? I said, yes, sir. Did I tell you to call me sir, motherfucker? I said, no, sir. What did I tell you? I was like, no, Uncle Scotty. I said, that's better. All right, let's get started. Så han var liksom tagen ur någon... jag tror han levde i en egen actionfilm på 80-talet. Det var ganska roligt. Men du, alltså, många huskar ju den gamla Robocop-filmen. Som ja, vi växte upp med. Ja, visst, jag med. Men det är ju en slags sån framtidssoldat, men den är ju ganska aktuell också i förhållande till sån automatiserad krigföring och... Ja, det är både, alltså det är ju i mångt och mycket en actionfilm, en popcornfilm. Men sen så har den också element och den är liksom insmugglade idéer, filosofiska tankar om liksom vad det är att vara människa och tankens kontroll över ja. Jag har pratat om det här på engelska hela tiden, det är svårt att hitta. Men också en hel del politiska idéer om, och jag menar Verhoeven hade det i sitt original att han drog parallellen mellan att automatiserandet av våld är i direkt korrelation med fascism och den tanken tar vi vidare ännu mer med den här filmen. Ja, du blir en slags vandrande drone. Ja, precis. Men du är ju du är son av en soldat, och din far var soldat? Nej, han ville inte bli soldat. Eller han var på väg till att bli soldat? Ja, han deserterade från Vietnamkriget. Han hade precis dragit till... Han hade lämnat sitt hem i Indiana. Min pappa är amerikan. Och hade flyttat till Kalifornien. Och så hade han bott där i 1,5-2 år. Och
liksom surfat och rökt gräs och lyssnat på Beach Boys och tyckte att livet var ganska fantastiskt. Gått sakta. Ja, han har gått väldigt långsamt tror jag. Så det är kanske därifrån jag har fått det. Och så blev man draftad då till Vietnamkriget och blev stationerad i Bangkok. Och hade väl inte direkt något sådär makroekonomiskt perspektiv på hela konflikten utan sådär, gjorde vad han blev tillsagd. Men sen så började han umgås med massa europeiska backpackers i Bangkok. Och då började han forma massa åsikter emot den här konflikten som inte liksom gick med militärens linje och blev mer och mer obekvämt. Och sen till slut så tog han ett beslut att han inte skulle delta i det här kriget och smög ut ur militärbarackerna och liftade upp i norra Thailand in i Laos. Och så levde han på rymmen i Laos i 5 år innan han lyckades komma till Sverige. Varför Sverige? Sverige var faktiskt det enda västerländska landet som tog emot desertörer. Det var flera länder som tog emot vad man kallar draft dodgers som stack innan de blev inkallade. Men själva desertörer var Sverige det enda landet som... Alltså det var ju ganska, Palme var ganska radikal. Vad slags familj blev du född in i? Stor, bullrig familj, mycket vänner, många olika typer av syskon och mycket vänner till mina föräldrar från olika länder. Det var alltid stora middagar, mycket politiska diskussioner. Och, men det var syskon och halvsyskon? Syskon, halvsyskon och sen halvsyskons halvsyskon som var mina syskon. Men du vet, det är en röra. Många mammor? Många mammor. Det är ett jourhus, min familj. Det är bara... Men det är alltid lika svårt att förklara hur allting hänger ihop. Så att, men vi är många barn och nu har alla de barn så att nu är det ännu fler. Det är rörigt. Vad slags tenåring blev du av det här? Vad typ tenåring var du? Jag var ganska arg när jag var en ung tonåring och hamnade i ganska mycket problem i mina yngre år. Så det var sådär, jag hade en märklig kontrast i mina... Det var otroligt mycket kvinnor, starka kvinnor hemma. Min mamma är en stark kvinna och jag hade liksom bara systrar och kusiner. Och det var många så starka kvinnliga röster hemma. Och sen hade jag alltid så här ganska tuffa killgäng som jag hängde med. Och där många hade ganska trasiga bakgrunder i sina familjer. Och, så jag hade ett 5-6 år när jag liksom hamnade i ganska mycket problem och bråkade mycket och mobbade andra och blev själv mobbad och utsatte folk för saker och blev själv utsatt. Och, Hur kom du ut av det? Jag tror att den gruppen av kompisar som jag hade var liksom inte ett band of brothers på det sättet, utan det var en ganska negativ grupp där alla hackade på varandra och det var alltid någon i kompisgänget som hackade på den andra. Man visste aldrig om det var en själv som skulle bli hackad på eller om man skulle hacka på någon annan. Och så det hela hade liksom sin upprinnelse i en situation där jag blev anklagad för att ha stulit en klocka utan någon och det var bullshit. Och sen så blev jag utmanad utav den här personen som var liksom på något sätt ledare i det här kompisgänget. Och så skulle det bli en sån här situation där det var man mot man och vi skulle göra upp. Och så jag sänkte honom. Men sen hoppade alla mina andra gamla kompisar på mig och drog ner mig på marken och sparkade på mig i en liten hög sådär. Och det var på något sätt min väg ut sådär. Det var ett sånt svek så att då insåg jag att det här är absolut inte vänskap. Det finns ingenting av värde i det här. Och så då lämnade jag hela den gruppen av vänner och på något sätt och där vände jag på något sätt blad också. Och nu är du tillbaka som Robocop. Ja. Det ska de veta. How you like me now?
Ser du for deg å jeg vet, jeg har en flikkevenn, så vidt jeg kan lese i tidningen. Ser du for deg at du skal leve et konvensjonelt familieliv i Sverige? No. Ja, men du kommer jo ikke fra et konvensjonelt familieliv. Nej. Nej, som det ser ut nu så ser det väl inte särskilt konventionellt ut, men jag vet inte hur det blir med det där. Men alltså, jag vill ju ha familj. Jag vill ju också ha jag längtar också efter en stor familj. Men när det kommer och hur det kommer se ut, jag tror det får komma som det kommer. Joel, du skal på det er alltid en rød matte som venter på sånne som deg. Alltid. Og nå er det en premiere på Robocop. Du skal være på røda matten om veldig kort tid. Ja. Så du skal få gå videre. Men fantastisk å ha deg her. Ja, det var fantastiskt. Og lykke til med film. Det var jättekul att träffa dig och prata.